Takali. Usch. Oh, ja. Hoppas LoL-match 2 går bättre än LoL-match 1. Han är över level 8 för han har Ignite. Jag tror han boostar Warwick. Möjligt, möjligt. Akali, är hon bra eller? Ja. Om man kan spela den här CP. Vad gör hon för något? Han gör typ melee. Ja, hon slår på mig. Bra tips. Och sen gör hon kraft. Om man är melee så gör det ju ingenting eftersom Rammus är hård som jag vet inte vad. Du, hon har spell power krafter. Och hon slår melee. Ja. Hon gör väldigt hårt. För att hon är en hybridgubbe. Okej. Okay. Typ. Med spell damage och spell så power. Man kan spela den är bra så är hon äcklig. Inte ingen annat jätteäcklig. Farlig. Jo, den är farlig. Men alla de har dåliga datorer. Vi är klara de har. Mm. Jag börjar bli rätt så trött. Nej, det kan det inte. Men vad blir vår taktik då? Vi drar ner nedre linjen nu. Och äger dem totalt i början. Så går resten av matchen bra. Jag har tagit dig då. Kör på den taktiken tycker jag. Ja. Welcome to the Twisted Tree Line. Indeed. Här är de. Det är fint exhaust här nu. Bra, Oko, bra. Akta tornet tillbaks, tillbaks. Det är högförsladdare i alla fall. Det är huvudsaken. Det är det bästa man kan få. Man får 100 G extra. Lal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 
När Warwick kommer så knullar vi honom hårt bara. Och nu! Han, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen. Range attack! Ah, skit. Vi tar nytt. Hur snabb är han? Han kanske köpte boots till att börja med. Nej, han var bara 1,23,20. Jag är 3,30. Men jag kommer inte kappa han. Han var väl snabb ändå. Var kan man se det? Där nere. 3,10 har jag. Vem går du på pusha där uppe? Ska jag göra? Ja, då får du extra XP. Då så säger du vänta. Nej, jag kan. Jag kan ta Kali med dig. Måge, du tar den nere på Warwick. Man måste hålla Kali borta. Jag kommer bakifrån på Kali. Nej! Lurar runt mig. Utan. Alltså vad läskig är en sån där då? Typ... Jag vet. Hon är osynlig. Hon blir synlig när hon slår. Så det är värsta lurigområdet hon har där. Okej, du sköter det här själv. Jag går och supportar honom igen. Jag fick nästan henne. Hon är jättelite hopig. Var försiktig, Måge. Jag kan gå spell power, det är bäst, och sen kan jag njuka med bara mitt hopp och heala skitmycket. Vad tycker du? Ja, men
Jag hatar ju topp, det väl låter. Ja, jag är inspekt. Kom igen, trissa Anna nu. Många njuka. Okej, skit i trissa Anna. Kör Warwick. Hjälp mig. Offra, ta han. Okej. I died. Hur går det för dig då, Emil? Jag börjar njuka uppe snart. Jag har båda mina Exhaust och Ghost uppe. Jag låter henne pusha. Hur ser det ut här nere då, Måge? När du har dragit hem? Gömmer hon sig genom busken eller något? Nu har en Tristana där uppe. Deras Tristana suger många så... Bara få in en fin nuke, kom här. Ta Warwick istället. Kom här nu, på. Vad får vi ha? Jag har nästan Akkadi, jag håller på att räsa mig som... Jag räsar Akkadi som fan. Nu, Tristana dör. Ja. Akali går hem. Nu är jag fritt här. Nu pushar vi. Jag nästan får ner den här. Nej. Vi har inte så mycket att ta av pushen här. Bara stå och support här. Bra. Totally old. Vad ska man säga? Bara, backa. Haha, jag är heal. Nu kommer hon för XP där. Hon är fan samma level som mig. Även om jag har hållit på att resa, nu hon har dött. De ser att jag är i gräset här nu, många anfall. Puss på. Puss på. Hur går det, tar du honom eller ska jag behöva hjälpa dig? Nä. Tristana kommer. Ja, nu kommer det Kalle ta oss. Hallå. Ja, hej. Emil, du skulle ha sagt missbott Ali. Men förlåt. Jag vill titta på den här jäntan, Wally. Var det kul? Det. Jag kunde höra mig själv. Ja, jag kan tänka mig det. Musiken passade. Ja, visst var det skön musik. Dessa spelet är gratis. Wow. Ja, kanske. Eller... Om man ska vara snäll mot dem som gjorde spelet. Det tog 6 år för dem, typ fritidsintresse. Så gjorde de det här spelet. Så om man skulle vara snäll mot dem och hade varit rik så hade jag betalat pengar. Men nu är det ju så att jag är student och fattig. Så jag betalar inte pengar för det. För jag vill ha pengar till andra saker. Fan, vilken jävla tur. Ja, de trycker ju där uppe. Nej, helvete, men jävla minnen. Men varför fastnar jag här? Emil, vi skiftar ut här nere, vi tar upp. Mhm, okej. Okay. John, vad är bäst egentligen? Måste vi AP Ladi? AP är bra att heala sig med. Nu vet vi inte var de är, så de kan komma när som helst och hur som helst. Mm. Hur som helst. Ja, hur som helst. Hur går det, Emil? An enemy has been slain. Ja.
Här, många. Alla ads på mig. Jävligt roligt. Jag var tvungen att ställa mig hit på det. Ja! Det är en free kill. Nej. Jag frågar Kalle vad nu heter. Bra. Hon har ingen kill. Hon kör build power. Nu mår vi. Backa. Oj, det var typ one shot. Vad gjorde han? Jag vet inte, mamma. Jag som känner mig säker och tjock där. Upp med det. Det där känner jag mig inte säker på. De fuskar, man får inte gå tre stycken tillsammans. Akta, de kommer ner nu. Ja, men inte Akali om du ser. Det är bra, nu fick jag form in. Stoppa. Ja, jag går upp och leker med Kalle, även om jag inte gillar henne. Det går rätt bra för dig, Valim. De har mer kills än oss, men det var för de kom igen.